Hej på er, og velkommen til en ny video Spela med mig barnleksaker. I dag kan jeg høre någonting nytt av Monster High. Det er dockan Perry and Pearl Serpentine. Det som er speciellt med den her dockan, den har två huvuden och bara en kropp och kommer från filmen Stora Skaljärevet eller The Great Scalia Reef från australiensiska revet The Great Barrier Reef lämpar sig för barn från och med 6 år. En speciell sak är att den lyser i mörkret. Det är fenorna som lyser. Och här på baksidan är lite information. 16 år gammal. Föräldrarna är hydra. Alltså det är en orm med flera huvuden. Ja, bara för att de är så nära varandra betyder inte att de är överens alltid. De är nära väninnor och hjälper varandra alltid. Jag tror att vi packar upp dockan nu. Och så tittar vi lite närmare på den. Alltså, det som är speciellt är ju att den ska lysa i mörkret, fenorna. Och jag har mörkat rummet redan, så nu ska jag ha en kartong över för det räckte inte. Ja, nu är det rätt så mörkt här. Och man ser nu även att fenorna lyser här faktiskt i mörkret. Det som följer med var en dagbok av Perry and Pearl Serpentine. Och här står det lite mer information om systrarna. Det är en docka fast två personligheter såklart. Nu ska vi titta lite närmare. En syster har blågrönt hår med vita slingor i håret. Och den andra har typ vitt hår och sen underhåret är lite blågrönt. De är väldigt lika i ansiktet, hudfärgen är samma. Lite silveraktig med lite glitter ögon är samma, blåa. Sminket är lite annorlunda. Den ena har ljusblå orange och den andra lila och grön kring ögon. Sen har de smycke som är väldigt lika eller samma fast i en annan färg. Guld och lila. Sen har de en halskedja på sig som går runt bådas hals. Och även kring höften finns det lite smycke. Sen finns det här fenor. Alltså de har en hud av en orm. Känns lite ormlik. Sen har de fenor här på underarmen. Dockan kan sitta och även stå. Ned mot är det en ormsvans istället för ben. Sen är det fenor även där. Och det här ser nästan, ja, det är som lite kedjor och pärlor där. Toppen är i neonfärger. Ser lite ut som leopardprint typ. Fast i olika färger. Kring axlarna såg jag inte ens, det är tulltyg där. Lite som en T-tröja. Dockan ser väldigt intressant ut. Lite konstigt att leka med den eftersom man känner inte till det att leka med en docka som har två stycken huvud. Den är rörlig, händerna och armarna överhuvudtaget. Sen kan man böja runt svansen här nere så kan dockan stå upprätt. Och det är någonting speciellt, det kan inte de andra utan att ha en ståndare. Men den här kan stå upprätt. Och jag gillar faktiskt den här dockan rätt så mycket. Den är någonting riktigt speciellt och väldigt konstigt också att leka med den. För att det är en kropp fast två personer. Skriv gärna i kommentaren om ni vad ni tycker om den eller om ni har sett filmen. Det handlar ju om Laguna som behöver komma över sina rädslor. Jag vill inte berätta för mycket, titta själv på den, även berättelsen, alltså storyn är lite konstig. Hur monsterkaraktärerna hamnade i revet. Ja, jag hoppas att ni gillar den. Ge mig en tumme upp. Lämna en kommentar och glöm inte att prenumerera på vår kanal så ses vi nästa gång igen. Jag tackar så mycket. Hej då!